Vad håller du längst ut i snöret där? Fastna in, det får du trassla upp där, så är det. Hej, hej. Nu ska ni komma hit, Matte. Nu ska det hända roliga grejer här. Jag tror Fötterliga kommer här. Oj, oj, vad hänt? Vad gjorde du? Kom allt på en gång, ketchup i bytte. Då kan du montera loss henne och hålla i henne där. Oh, håll i. Kan du stå kvar där? Jag kommer dunka den här backen. Då håller jag den som tiden och släpper ut.
vattnet och så stannar det igen höjden lite till. Lite till, va? Vad då bromsa?
tillbaka till figuren längst bort. Fram till överhållen. Ja, hon är upprörd. Bra, beröm med det där. Ja, hon blir ju rätt att hon har haft en stund. Ja, du kan komma hit. Bara den och tillbaka på andra sidan. Ja, jo, men det ska bli. Ja, det tror jag vi kan. Jag tror jag. Jag ser en glad ut i den. Kan du bli inte samma? Jag går alla år. Jag kan inte ha det. Jag har inte rätt på en ny fall.
men det där... Det var väl mesigt sånt. Ja, det var fram. Mesigt skratt. Det är jättebra. Du kan komma hit. Hur löjligt får det bli i dig? Full stigen, lång koppel, prata med henne, bort till en snitt eller en liten grann. Det var lite kort. Thank you.
lite. Säger du i alla fall.